jävla att man skulle inte bara göra så. Ja, men Roa, var med i julringen där då? Ja. Roa, vi startar med som vanlig mer än någonsin. Juvry är nummer 2. Då står det stopp på folkvagna uppe här där Skredeberg så står han. Ner på utgången av svingen helt svingen och in i alternativspåret. Det är Juvry som är första man i från andra position. Juvry ska hjälpa tillbaka fram med fötter sin andra men och så har rolig problem inte håller till på Nevland. Bra på litt av Nevland och då är det lätt att komma. Ja då, ja då! Kör på igen då! Så är Juvry på Nevland igen. Så är Juvry på som en Nevland och får i sig. Det tror jag på Smero. Och då är det Juvry som leder av Nevland. Det är Flaten och Anders Lysvær plötsligt. Kommer de in här är det Gullflagssonen. Flaten var långt ute men hämtar sig greit innan. Ferdig med Gullflagssonen då. Går lös på Hemsedalsvingen då. Då Juvry är färdig med alternativ som sagt. Han har också varit här, muligens. Han har ikke den tempo som Juvry har i hvert fall. Det er Juvry som har klart initiativ her ute nå, Juvry. Asbjørn i Juvry i fortsatt i identitet her da. Strekker seg ut hele vegen her, Ove. Ja, gjør det. Juvry til passering i tirsdag til et flate. Fransen går ikke rent. Nei, det er... Det var Juvry som har skjutskyld fortsatt i dette hit her. Så er det Nysveen som har til den treplassen. Ja, men det begynner å bli langt ned til disse der. Ja, og så kommer Roa. Ja, og nå fortsetter vi mer enn annet vi bakke der. Ja, da har vi seg noen poeng da. Ja. Da spør Juvry. Gjennom disse avstandsvingene for siste gang, Bjørn Juvry. Han kjører ikke mer da. Så ser det seg noe forut i avstandsbil er det egentlig han kjører. Det greier ikke jeg å se, men det er uansett. Asbjørn Juvry, han...